Hello, welcome to Let Fish Sing Video Channel. What will we talk about the sea? Little lick ago. Det tas upp cirka 1 miljon kilo och ungefär en 70-80 ton rom, då får man väl ut på det ungefär. Så det är en hel del. Han har lyftat ungefär 400 kilo varje lyft. Det är mest glöja och strömning. Lite abborre kan det vara. Pricken boxade in där. Ibland får man ju någon stor säl. Då får man inte ut den genom hålet där. Då måste man knyta upp ytterligare stort där. En gång fick vi en älgkalv. Thank you.